Vi kör 3D-träning i skogen nu och Robin, det är du som leder. Vad är det som är så bra med 3D-träning? 3D-träning tycker jag är jättebra för att det är varierande och det är väldigt roligt och att det ger jäkligt bra resultat. Så det är de tre faktorerna som jag tycker är jätteviktiga och som är bra med 3D-träning. Om vi ska ta några skillnader mot om vi säger vanlig sommarträning som du har kört som gammal hockeyspelare. Vad är de stora skillnaderna mot 3D-träning? Framförallt är det att varje pass är olikt det andra. Så att det är sjukt varierande och därför tycker spelarna att det är jätteroligt. Så man utmanas i olika rörelser och övningar. Och det är stimulerande att hela tiden bli utmanad. Skillnad mot vanlig sommarträning som du har gjort som gammal hockeyspelare. Man springer mycket. Det är inte så mycket spring utan man jobbar mer med egna kroppen här, va? Ja, både ja och nej. Vi jobbar inte så mycket löpning. Om vi jobbar löpning så jobbar vi väldigt mycket snabbhet, riktningsförändringar, start och stopp. Och andra roliga övningar. Och sen så jobbar vi dels med egen kroppsvikt när vi kör rörlighetsträning som vi kör väldigt mycket. Och sen jobbar vi väldigt mycket med redskap som medicinbollar, viktvästar, hantlar, viktkakor och andra fria vikter då. Mycket att man jobbar i de övningarna som man är i den sporten man håller på med, till exempel då innebandy, då jobbar du mycket i just de ställningarna som man är i sin idrott. Vi vill ju inte vara för specifika i försäsongsträningen för att bli bra på innebandy då så ska man träna innebandy. Men vi vill skapa hälsa i kroppen, ledhälsa, vi vill variera ledrörelserna och använda alla muskler i olika rörelsekombinationer. Och på så sätt så blir vi rörliga, vi blir starka, vi får bra balans, vi blir snabba och vi får bra kondition. Nu har du kört med Skoghall för första året här. Vi som står bredvid, hur kommer vi att se skillnad under säsongen på tjejerna och killarna? Ja, framförallt så hoppas jag att spelarna kommer vara mycket snabbare. För vi har tränat väldigt mycket snabbhet. Och så hoppas jag också att de inte kommer vara lika mycket skadade. Och det där fysträningen går ut på. Att träna för att inte bli skadad under säsongen. Få de här onödiga belastningsskadorna och de här tråkiga knäskadorna som är väldigt vanligt inne i bandyn. Så jag hoppas att de kommer röra sig mycket bättre på planen också. Man kommer se det, liksom, att de rör sig mycket mer effektivt.